Det är Majsen som bjuder på en pådrag. Det är hans sjätte mål i matchen. Ja, det är ju bara löjligt. Nej men hallå, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt här ifrån FBK:s veckoshow. Idag så avslutade vi grundserien i ECL. Eller ja, idag. Vi avslutade i alla fall grundserien i ECL, och det var faktiskt igår när jag sitter och pratar här och när videon kommer ut. Så nu är det klart. Vi ska gå in och kolla hur det gick i de sista matcherna. Vi ska visa lite footage, lite bildmaterial, lite mål och lite nära skrällar i den här videon. Så otroligt kul att du är här. Kom ihåg att tumma upp videoklippet om du gillar Färjestad BK, om du gillar det vi håller på med här. Och också ihåg att prenumerera på kanalen om du inte gör det. Nog om den, hörni. Nu ska vi börja med och kolla en hälsning från Furian, tror jag det är. Vi har den här. Kommer han upp? Ja, vi gör en lite större, va? Ja, så det är. Tja, Furian här, vänsterback för FBK e-sport. För oss som sysslar med gaming eller e-sport i synnerhet, så är ju mental fokus och energi bland de viktigaste verktygen vi har för att kunna prestera på topp. Så under våra matcher brukar jag försöka dricka en sån här, Funk Energy från Löfbergs. Det är en dryck med naturligt koffein från gröna kaffebönor. Vill du smaka på den här? Kolla, klonk. Fräscha, jag gillar den här. Lemon, min favorit. Funk Energy från Löfbergs finns att köpa på Amazon. Ja! Ja, funk från Löfbergs. Jag kan köpa det på Amazon. Jajamän. Fy fan vad gött. Du svär också. Jag sa inte det. Gud vad gött, sa jag bara. Ja, bra. Men hörni, vi började här för fyra omgångar sedan när Färjestad mötte Dark Horse. Och det blev ett helskotta målkalas. Färjestad gjorde inte mindre än 11 mål i de här två matcherna. Och vi tar och kollar på Dark Horse mäktar mig på, men vi behöver inte ha med det bara. Utan vi kör en riktig highlight reel från den omgången. Försöker vända bort någon gubbe där, men kommer inte riktigt runt. Men bra stötta Rubitus. Kan han skapa någonting här? Han hittar mallen och det är 1-0 FBK. Men bra uppspel där av Furian, och nu kommer affiliera det Tellemis försök. Ja, det är klart han ju. Ja, och bra där. Kolla Henry, nu kommer det ett nytt friläge här. Eller? Ola Affeli! Ja, det är klart. Det känns som att det är lite Hawaii-hockey, så det är mycket fram och tillbaka. Inte riktigt ett spel, men där har vi... Oj. Ja, där har vi 4-1. Kommer det istället ett friläge på Affeli. Affeli fri med målvakten. Gör vad då? Han gör mål. Såklart. Det är ganska tungt att få den mot sig. Och nu är det Färjestad återigen när Antoni-mannen gör en slurfint som letar sig fram till mallen. Nu är Affeli här. Hittar Rubitus som fyller på från sin högerback. Tillbaks till McSavid. Vi borde ha ett väntande powerplay. Jajamän. På det här sättet istället för att... Och här är ett jättebra läge. Oj, vad snyggt av Antoni-mannen. Den kan du inte ta bort, Sören. Det där är en uppläxning. Istället Färjestad som går på anfall här igen. McSavid... Eller McSavid, nu är det mallen. Det skulle jag säga. Ja, det går fort. Jag bryter den istället sen i nästa läge. Har möjligheten att passa för men gör det själv. Och det är faktiskt 5-0. Ballen kämpar i sarghörn. Den får med sig pucken 2 gånger om, 3 gånger om, 4 gånger om, 5 gånger om. Det går 6 gånger om. Det går inte att ta pucken av honom. Han får inte in pucken i mål. Och där kommer också 6-0. Istället Affeli hinner han först på den. Ja, det gör han. Och han blir tacklad i sista stunden. Nära 7-0. Ja, nej, nu. Oj, kolla här, 3. It was at this moment that he knew he fucked up. Mot nolla, 3 mot nolla. Vad är det som händer? Ja, yeah, så i match nummer 23 och 24 var det ju ett riktigt målkalas för Färjestad BK. Riktig islossning skulle jag vilja säga. Sen, mina damer och herrar, blir det betydligt mycket tuffare motstånd när en utav förhandsfavoriterna, en utav de senaste mästarna, de som var Linköping och vann ESL, de som sedermera slutar etta i grundserien faktiskt. Det var Philadelphia som stod för motståndet, och Färjestad gör upp på rejält motstånd. Och här ska vi se hur spännande match nummer 1 var. Lite av varje, och det är ungefär sådär man kan förvänta sig att det ska se ut också. Oj.
Philadelphia igen, men det är Antonio Mannen som tror vi har en 2-1 i alla fall. Mannen släpper den här Filip på andra kanten. Oj, oj, oj! Färjestad spel. Nej, väldigt böljande spel skulle jag säga. Oj, oj, oj. Läge är som man. Om man vinner teckningen då kan nu nyttjas för skott åtminstone, men det är för Frövran och skriver in, gör också 3-1. 40 sekunder kvar, spel 4 mot 4. Oj! Skönt att få med sig också, dels lite nervig i de 30 direkt vi har kvar här, men den är innan som har fått se. Kolla här, nu har vi ett antal igen här. Ja, nästa skottläge, nästa passningsläge. Arantoni Mannen, Arantoni Mannen kliver in med 25 sekunder kvar. Vi ser också att Färjestad tar ut målvakten här nu sen 50 utspelare på gång här. Det är 5 mot 4 spel nu i sista delen av matchen här, 20 sekunder kvar. Nu är det dramatik, tänk om Xavier här skulle sätta kvitteringen, det hade varit coolt. Upp, höger, han går in för att ta den med Xavier, men missar på det tyvärr. Klockan har klockan, jag söker in spel. Jag har fortfarande kvar klockan, Arantoni Mannen är den. Söker in. Åh, det var det mot! 3,2 sekunder. Ja, ja. Det här kom inte jag komma. Nej, det gjorde inte jag heller. Det är en sketen liten backhand som slinker in där i stolproten. Vi är igång med overtime. Affelin med pucken. Mallen går in bakom. Söker Antoni Mallen. Antoni Mallen har tillbaka till Mallen. Söker Antoni Mallen. Och Affelin åker ut stoppläget precis. Jättebra inledning på perioden och vi visar att nu går vi verkligen för det. Jag tror Philadelphia känner ju att, aj då, vad händer här? Medan vi såklart har allting att gå för och där kommer det också en tripping. Det är zon som kommer också in med den, hur han fyller på. Han har en skottläge, han letar passningen så. Hittar inte, han blir i plocken. Han har skrivit oss på nära mål. Det tyckte jag var riktigt charmigt att se. Det var inget vi såg i första perioden om man säger så. Mallen med plocken skickar in en... kommer in, söker spel och spelar sig. Där var det nära. Ja, en livsviktig brytning där, Mallen. Oh! Det är så nära! Nej! Nej, det räcker inte riktigt till. Grymt bra trekat så av Mallen måste jag säga också. Där får vi ytterligare ett powerplay. Det är en nödvändig tvåa som de tar där, Philadelphia. DP för Färjestad igen. Mallen låser, släpper den till Affelin. Färjestad med Mallen som kliver in i zonen igen. Ja, han jättebra Mallen. Till Furien. Försöker hitta. Ja, vi ser så, det är nära nu. Oh, bra spel igen, det är full på första overtime. Oh. Gäller att hitta strukturen i... Oj, oj, oj. Defensiva spel också, det gör vi också. En bra snabb omställning att få lita med sig. Pucken, bra den dragningen. Ja, just nu är det ju spelet mässigt jämnt skulle jag säga. Till och med lite övertag från vår sida. Bara att hålla med. Vi har ett helt annat. Vi håller inte pucken lika länge. Vilket jag tror har gjort att Philadelphia kan inte sätta samma press. Nu spelar vi oss ur situationerna och när vi är där nere på ett helt annat sätt. Fortsätt spela det effektiva ur spelet ur zon. Inte börja släppa till något. Oj, oj, oj. Ja, det där är otäckt. Vi håller på att skapa undan. Antoni Mannen. Trippad. Avvaktar nu till 5 sekunder kvar. Har pucken. Antoni Mannen bakom mål. Söker in Mannen. Oh! Oh, McSavid inne här. Kan inte McSavid få avgöra. Passa McSavid nu då. Kuren tar upp den till Mannen. Mannen appell i. Vi får ett sista chans här. Kuren lastar på. Och skottläget. Att bara avsluta själv Mallen, söker passning där. Det är kanske helt rätt. Aj, aj, aj. Jag såg det komma. Jag såg det komma. Aj, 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 aj. Den är tuff. Den är tuff. 0,9 sekunder kvar, men ja. Ja. Ja, så det blev tyvärr. Tyvärr. En 4-3 förlust i overtime. Men man tar med sig en poäng ifrån första matchen härifrån. Mötet med Philadelphia. Man hade en positiv vibe. Man hade ett, ja, bra lägen. Men sen om det var nära eller inte, det kan man ju alltid argumentera. Man hade ju mer lägen än vad Philadelphia hade i overtime till exempel. Men Philadelphia är ju så otroligt giftiga när de väl får lägena. Och det är det som skiljer de absoluta topplagen mot resten. Så,
Men match nummer två blev också en jämn historia. Vi har inte lika långt sammandrag från det. Men så här såg målen ut där. Kan spel, men vi har ett friläge för Affelj. Och straff. Ja, det måste vara straff. Jajamän, det är straff. Kastar sig raklång, låter Kappe ha en spelare att fokusera sig på istället för flera stycken. Det var ju Antonemannen tror jag som var med där uppe, va? Ja. Kommer vi igen nu då, Affelj. Högt höger, högt höger. Högt höger. Eller five all. Aj, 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 ja, det är högt höger. Det där är högt höger. Ja, det är så kyligt, det är så elegant. Det har skett en scenförändring där, men där kommer det ett felpass ifrån Frompa, men han hinner nog hem. Hinner hem, kastar den högt på MaxSave och vi har ett mål. Här känns det som vi inte riktigt vet vad vi ska göra i vårt powerplay nu. Det känns som vi inte riktigt... Nu kanske vi kan komma till någonting här. 10 sekunder kvar i alla fall. Men om inte vi vet, då vet ju inte Philadelphia heller. Jag känner det som positivt, ja. Nej, så kan det ju vara. Det känns som att jag inte riktigt ser vad vi söker efter. Nu har ju Mallen sin position bakom mål där, och det tycker jag om, men vad går vi för? Ja, vet inte du så vet inte jag. Vi ska se. Nu är i alla fall Philadelphia fulltaliga. Vi har kvar pucken nere i, där rull, tickar ner. Vi har 2 sekunder. Det ska inte kunna hända någonting bakåt i alla fall. Och efter 2 matcher så har vi minst 2 poäng. Nu ska vi se, vi har 3.20 kvar när Philadelphia återigen kommer med ett anfall, hittar in i pucken. Ja, där kommer den. Det syntes lite, det var ett riktigt bra, de hade bestämt sig där. Ja, där hade de bestämt sig, det gick de för ett avgörande. Ja, så det blev 2-1 i den match omgången tänkte jag säga. Nej, det blev det inte, utan det blev ju 2-0, 2 poäng för Färjestad i den här matchomgången. Däremot förlorar man med 2-1 i match nummer 2. Men återigen i overtime. Så det är otroligt starkt att gå in med det inför resterande delen av säsongen. Och inför stundande slutspel. 2-1 alltså. Man spelar jämnt mot ett förmodat topplag. Och det hade kunnat gått åt båda håll. Vi ska gå in och kolla. Ja, vi ska gå in och kolla här också. Färjestad. Han är ju med och spelar 2 omgångar till, alltså 4 matcher. Man mötte YMCA, torska 1-0. Färjestad fick inte in pucken, kom inte alls upp i sitt spel. Man spelade en till match mot dem. Slutar 2-1. Inte så mycket highlight som ni kanske förstår ifrån de här matcherna. Det blev bara 4 mål totalt. 2 FPK-mål. Så vi skippar det. Och igår, alltså torsdag, så spelade de sista matcherna. Oj, nu. Det är en funk. Det var en funk som åkte i golvet. En tom sådan. Jag svepte i med den. 3-1 vann man mot Gotham Knights. Och så vann man med 4-0 emot Gotham Knights igen. Så avslutar man ECL Elite. Och här har vi lite stats ifrån den tabellen. Vi kan kolla lite mer på det senare, kan jag tycka liksom så. Vi har i alla fall en tabell som slutar på det här sättet. Philadelphia som jag nämnde blir etta. Havu Gaming blir tvåa. Havu såg länge ut att bli etta, men man tappade lite på slutet. H-Red blir trea. FPK kommer 2 poäng efter dem på en fjärde plats. Vilket är historiskt, mina damer och herrar. För vad jag vet, ni får gärna komma och rätta mig om jag har fel här. Men vad jag vet så är det första gången ett lag med enbart svenskar i line-upen och merparten svenskar i line-upen slutar 4. Det är högsta placeringen någonsin för ett svenskt lag, och jag tror nästan till det första gången någonsin en line-up med bara svenskar går till slutspel i ECL Elite. Jag kanske har light förut, då ber jag om ursäkt för det. Men ECL Elite. Djup slutar i alla fall 5:a. Vesa Pompa, andra svensk bekantingen med mycket svenskar i. De slutar 6:a. Roots Gaming med Foppa Toffland, också en svensk, slutar 7:a. Och sen Northern Ascendancy tar sista platsen. En 8:e sådan på 34 poäng. Vad tajt i slutet. SG Gaming slutar på 34 poäng också. Vi har även
Savo e-sport som gjorde ett rejält uppryck i slutet från något tvärsist i början av serien. Så slutar alltså, och vi har alltså fjärde sidade Färjestad BK som kommer möta femte sidade Djup. Så det blir en repris på fjolårets kvartsfinalserie där Färjestad vann med 4-1. Skillnaden då, det var att Djup låg här uppe och Färjestad låg här. Så det är båda ju gott inför den här omgången. Vi kan gå in och kolla på lite stats där vi ser att nu vet jag inte vad vi var inne på assist, men här etta blir Jocke i poängligan tillsammans med sin lagkamrat från H-Reds Benny. Jag har många I och T där. Som slutar tvåa, Flykungen trea, Hans Olinio, Eke, Dominointi, Playmaker, Nicky Dangles, Patslav och TB Nan. Ja, från Djup. Så han är enda spelaren utanför topp 3-lagen som slutar topp 10 i poängligan. Målligan däremot ser ju lite trevligare ut, där Affe slutar på en tredje plats med sina 31 mål. Assistligan, nej, har vi ingen färgsta spelare med. Men däremot ser vi Foppa Tofflan som är svensk då på 12:e plats. Poängligan för backar, ja, nej, det var ingen färgsta lirare med där, men den vinns utav King of Age. Den kommer svenskfinnen örebroaren J. Torro på andra plats, tänkte jag säga, men det här måste ju vara målligan. Ja, det är målligan för backar, och här har vi ju faktiskt Fjura med på en sjätte plats, men poängligan för backar däremot så ser den ut så här, och där har vi ingen svensk med, nej. Målvakter däremot, det här är ju otroligt trevligt. Nu har vi uppe save percentage, räddningsprocenten, och där blir Max David bästa målvakt i hela serien, för vi har ju Ramsil, men det räknas inte för han spelar bara 6 matcher. Och som ni ser, nästa målvakt på 30 matcher, det är Suprex från Northern Ascendancy på 80%. Han ligger 3% före. Han tok dominerar den här tabellen, Max David, och står för en enastående insats, och Färjestad försvaret ska nog tacka mycket för det också, men det är mäktigt. Det är mäktigt, mäktigt, mäktigt att vi ser Max David som bästa målvakt i ECL Elite. Vi kan ta och titta lite närmare på individuella statsen för Färjestad här. Där vi har Mallen som vinner den interna poängligan med 47 poäng. Men sen har vi ju Affe som gör mer än ett mål per match. Antoni Mannen skrapar ihop 40 poäng. Furian gör 2 poäng mer än sin backkollega. 4 mål mer till och med också. Men han har ju spelat, eller 2 poäng va? Jag vavlar, ni kan nog läsa själva. Rubitus däremot gjorde ju 4 matcher mindre, och det gjorde ju att Frompa Adam Fromholtz fick göra sin FBK-debut och sin elitdebut och har gjort 4 matcher, gjort 2 assist på dem, och en av de här matchomgångarna, det var ju faktiskt mot Philadelphia, så det var ju inte dåligt motstånd han fick hoppa in mot. Och så har vi ju McSavey där. Abagol fick inte någon speltid, annars så har alla spelare spelat någonting åtminstone. Och ja, med det hörni, så tycker jag att vi tackar för idag. Vi tackar för den här videon. Och jag hoppas att vi återkommer, att ni ser nästa video som kommer. Och jag hoppas att ni följer oss på alla sociala kanaler. FPK Esports. Och det finns länkar till det här nere. Och det är där all info om när matcherna är. Och så det kommer ut och vart det sänds och så vidare. För troligtvis så kommer NHL Gaming sända resten av matcherna. Men jag kan inte lova det till 100%. Och så börjar det bli dags för ESL och sådär. Så se till att följa FPK Esport på Twitch. På Instagram. Jag menar om det finns på Facebook. Men Twitter i alla fall. Twitter ja. Det blir kalasbra. Så tackar vi för oss idag. Så hörs vi som sagt nästa gång. Får du ha det riktigt gött. Så hoppas vi på en grön-vit seger mot Djup. Hey, space.